förlåt. Jag har haft så jävla strul idag på jobbet. Det här är allt, förstår du? Jag förstår. Jag såg ju på nyheterna attentatet och strömavbrotten och allting. Folk är jätteoroliga nu. Kanske bara behöver ett äventyr med en kille. Vet du något eller? Jag tänker man gör det. Man kommer bli en helvetes dag. Nej, det kommer bli en lugn dag. Du sitter faktiskt i skiten. Och jag är den som finns här och kan lyssna. Alla mina poddavsnitt börjar så här. Det här är ingen podd. De här männen som är ute efter oss, hur stoppar vi dem? Det gör ni inte. Hur går dejten då? Skitbra. Det är perfekt.